Hejsan allihopa, det är Simon och säger välkomna till min YouTube-kanal. Jag hoppas att det är bra med det där hemma, för med mig är det bara fint. Om du inte redan prenumererar på kanalen, gör det. Klicka på den röda knappen under videon och klicka på den lilla klocksymbolen som kommer upp bredvid. För då får du en notification varje gång jag lägger upp en video och du gör mig jätteglad. Och det känns väl härligt? Eller? Och tycker du videon är rolig eller bra eller whatever, tveka inte på att ge en like och en kommentar, för det hjälper verkligen kanalen och det är jättekul att läsa era kommentarer. I read them all, bara så du vet. Idag ska vi titta på lite obehagliga havsdjur. När jag scrollade runt på internet, som jag oftast gör, så hittade jag en liten bloggpost där det stod: rysk fiskare lägger upp fruktansvärda bilder på havsvarelser och folk vet att han ska sluta. En rysk fiskare vid namn Roman Fedotsov har blivit känd på nätet på grund av Twitterkonto där han publicerar bilder på läskiga djup havsdjur som man fiskar upp. Varning, det här är vad mardrömmar är gjorda av. Och jag känner mest att, ja visst, jag har gjort videos på djuphavsdjur innan. Har du sett den, finns en länk i det. Men jag menar, hur bad kan det vara? Wow. Wow, wow, wow. Här är även inga namn på djuren i fråga, utan det är bara bilder. Så att det här, det blir ingen vetenskaplig video detta, utan nu ska vi bara ta in vad fuck det där nu än är för någonting. Det är så jävla mycket tänder. Och så grått. Det gråa kan i och för sig komma från att den antagligen är död. Men tänderna, alltså, boy, det där är nasty. Är det typ näsborrar eller lufthål eller whatever som sticker fram här framme? Eller är det dens ögon? För om det är dens ögon, wow, fruktansvärt. Alltså fruktansvärt. Vad är du för någonting? Den har typ lysande ögon. Ska den ha det? Eller är det någon sån här reflektion bara? Den är ändå, hade det inte varit för ögonen så är den ändå lite så här fin och cool. Det ser lite ut som att det är typ en fågel eller något. En ängel eller whatever. Med sina vingar. Typ en trollslända eller något. Men ögonen gör den ju fruktansvärt obehaglig. Fy fan, det står som en liten blå geléklump bara. Jag antar att det är de här som, jag ser ju att den har sådana litet fiskespö. Så jag antar att det är de som är med i såhär Hitta Nemo typ. Men fy fan vad slimy den ser ut. Det ser lite ut som att The Blobfish har liksom parat sig med Alien från Alien-filmerna. Och utkom det där. Nej men fy fan. Vad är du för, jag tycker inte om när de har tänder sådär. Alltså det ser så jävla obehagligt ut. Det ser ut som att de har satt in några sådana konstiga löständer typ. Den har också jättemycket hål under liksom hela nosen, eller jag vet inte vad man ska kalla det, framdelen av sitt armstucke. Varför det? Och vad är de stora hålen? Alltså om man gör så här och bara typ så här kroppar bort det som är över och under, så ser det ut som ett ansikte. Superäcklig. Det här ser ut som det här Nemo-monster going typ ål istället. Den är även vit över hela ryggen och svullen. Ah men fy fan, vad är det där för något sjukt? Holy moly, vad är du för något? Du ser ut som någon jävla the devil. Du har ju typ horn. Den har horn och den ser ut att vara full med vatten. Och är helt såhär bara att det rinner även ut lite inälv eller någonting från sidan på den. Men det är väl trycket antar jag eller något. Även den jätteslimy, varför ser de så slimy ut? Alltså, vad är grejen? Är det trycket där nere som gör att de blir så jävla slimiga? Jag förstår, där är ju ett öga, det ser jag inte ens, men där är ju en liten pupill där. Det är också, vad har ni ögon för? Ni ser ju ingenting, det är ju fan becksvart. Jättekonstigt. Oj, nej men gud. Svullen. Bah! Vad har hänt med dina ögon? Den här påminner lite om de här guldfiskarna som man kan köpa och ha som husdjur, som också har sådana ögon som bara står rakt ut av huvudet på dem. Det ser ut som att de har tryckt på den och därför ögonen bara så supersnuskig. Alltså, också, varför fiskar de upp de här fiskarna? Vem fan vill äta det där? Man vill inte äta det här. Fiskar ni upp det av misstag eller är det liksom, är det meningen att ni ska fiska upp det? Är det här en delikatess någonstans? För att, nej, vad är du? Det här ser ut som en blandning mellan en sån här, du vet, sån här sugfisk som jag inte vet vad de heter, en sån här mal. Och bara den här saken vi såg precis. Mycket ögon, men ändå jävligt platt. Och att fenan högst upp ser ut som en liten topp, så det ser ut som hår. Den här vill jag inte heller äta. Absolut inte. Oj, glad. Varför ser du så glad ut? Den här ser i alla fall ut som en fisk. Det ser inte ut som ett monster som typ de andra gör. Ah, men fy fan. Du ser ut som en stor snigel. Stor slagg som man blandat med typ fisk. Och sen så har man gett en näsan från en näsapa. Utkom det här. Återigen, vill inte äta den. Den ser ut att vara jätteäcklig. Det ser ut som om man skär den ska den bara vara helt så sladdrig inuti. Och bara så geléig typ. Oj. Men det här är ju en rocka. De vet ju hur det ser äckliga ut under till. Men hur snuskiga är de? Fy fan, vad är ni? Ni är så... det ser ut, vad är du för någonting ens? Jag antar att det är någon form av bläckfisk. Eller? Den har liksom tentaklar. Eller ja, vad nu de där små...
Men den verkar också kunna suga tillbaka sig in i sitt jävla skal. Eller vad fan. Jag vet inte ens vad det är för någonting. Är det en snigel? Är det en bläckfisk? Är det något helt eget konstigt? Jag vet en sak den är, och det är snuskig. Ja, men fy fan, vad är du för äckligt? Noss. Nej, nej, nej. Men de här tror jag var med i min djuphavsdjursvideo. Var de inte det? Jag känner igen de här. Ser ju också terrifying ut, för de har äckligt mycket tänder. Men var det inte de här som hade mest tänder i förhållande till sin kropp? Eller hur var det nu? Jag minns inte. Men här är en till som med lysande ögon. Vad är det som händer? Varför lyser deras ögon? Alltså jag vet, nu kan man ju inte vara där nere och simma runt. För det går ju inte. Det är fysiskt omöjligt. Men tänk om man skulle ligga och simma liksom och bada så här. Och så kommer den där saken bara. Ba-bump, ba-bump. Jag hade fått panik. Vad är det för något? Det ser ut som en växt. Mycket pinnar eller vad är du ens? Jag ser ju att du har en mun så att du lever ju på något vänster. Men du ser verkligen ut som en planta. Ah! Nej men fy, vad har hänt med dig? Den här har ju bara smält. Här är det verkligen jelly body deluxe. Du lyckas knappt hålla ihop. Alltså va? Har de inga ben i kroppen, de här djuphavsdjuren? Det ser inte ut som det. Nej. Ja, det är någon jävla djuphavsspindel. Jag tycker inte om när du blandar olika typer av djur så här. Här ser det ut som en blandning mellan en krabba och en spindel. Sluta korsa era gener. Jag vet att det är dåligt utbud där nere i djuphavet. Men sluta med vad ni håller på med. Wow, det här ser bara ut som ett fruktansvärt anus. Och det var alla djur på listan. Jag känner mig lite ärrad om jag ska vara ärlig. Vilket av de här djuren tyckte du var absolut äckligast? Du kan väl lämna en siffra och en motivering i kommentarsfältet nedanför. För jag tycker verkligen att det är så himla kul att läsa igenom era kommentarer. Så får du ta hand om alla kings. Ni är det fucking bäst. Så ses vi när vi ses. Hoi.